Vill alla vara. Alla vet att då tillhör man en speciell skara. I solens sken ser man än tydligare att villan är ren. I trevliga kvarter står den vita villan. Alla vill dit. Trots att den vita villan bara är fylld med skit. Läpparna är kalla, smakar rök och vinter, smakar någon form av liv. Få mig att rygga undan för att allt annat just nu smakar död. Allt smakar död, förutom kaffesmek och gräddeklad. Till och med det har en sur bismak. Som om någon lämnade kvar filen för länge på diskbänken. Men läpparna smakade liv. Smakade sommar, solvarma klippor och försiktiga vindar. Smakade som ett äventyr och gav hjärtat en spark i skrevet. Så att allt slutade fungera i några sekunder. För det smakade precis som ett par läppar som mötte mina för första gången för ungefär 3 år sedan nu. Och det är mindre än 1 år sedan de försvann. Det smakade som vänskap och det gör mig förtvivlad. Så här är det. Om du inte använder rätt pronomen så har jag ingen respekt för dig. Detta eftersom du uppenbarligen inte har respekt för mig. Och eftersom jag är en sympatisk människa så ska jag förklara varför. Så att du som inte använder rätt pronomen ska kunna förstå varför.
Jag har gråtit och skrikit och rivit och kämpat och slagits och hatat och sörjt och hyperventilerat och dött i jakten efter mitt pronomen. Och då menar jag alltså bara att inse vilket mitt pronomen är, att komma på det. Jag kom på att det inte är hon. Oftast är det han, men ibland hen, och båda känns bra. Och visst kände jag mig som ett jävla missfoster. Visst gjorde jag det majoriteten av tiden. Efter det så har jag gråtit, skrikit, rivit, kämpat, slagit, hatat, sörjt, hyperventilerat och dött. För att få folk att börja använda mitt rätta pronomen. Få ta spikklubban rätt in i magen när mina nära vägrar. Fått ta brännjärnet i bröstet varje gång någon skiter i att tänka efter eller skiter i att säga rätt. Efter det så har jag gråtit, skrikit, rivit, kämpat, slagits, hatat, sörjt, hyperventilerat och dött. För att ha på mig sport-BH utan att bli felkönad. För att jag inte kan andas med en binder på mig i 6 timmar. För att få ha höga platåskor som får mig att gå rakare i ryggen. För att få prata och skratta i en ljus ton. För att få leva utan kritik från folk som tycker att jag sviker något kontrakt jag inte har skrivit på. Och från folk som tycker att jag tramsar omkring, att jag ska skärpa mig. Efter det så har jag gråtit och skrikit och rivit och kämpat och slagits och hatat och sörjt och hyperventilerat och dött varje dag. Folk har frågat mig hur mitt könsorgan ser ut. Främlingar har tagit på mina bröst för att se om jag hade några. Folk har både direkt till mig och bakom min rygg sagt att jag kommer aldrig se henne som något annat än en tjej. Jag har blivit kritiserad för de kläder jag har på mig, oavsett om det är klänningar eller jeans eller skjortor eller tights. Jag har fått stenar kastade på mig, håret draget i, kroppen tagen på. Jag har varit tvungen att dela med mig av mig själv till alla omkring mig. Jag har varit tvungen att försvara hur mitt könsorgan ser ut på en fullsatt tunnelbana. 4:30 på eftermiddagen, en torsdag. Och när du säger fel pronomen, tar du allt det här och kastar det på mig igen. När du säger fel pronomen känns det som att vara tillbaka i badrummet med en sax, redo att klippa av bröstet. När du säger fel pronomen slår du mig blodig och skrattar åt alla mina ärr. Åt alla gånger jag har fått plåstra om mig själv. Och om du säger fel pronomen så respekterar du mig inte. Därför respekterar inte jag dig heller. För jag har inget av mig själv att ge till någon som redan tagit allt ifrån mig. Thank you.
har vi begått lucka nummer 4. Från fönstret där Stockholmsgillet håller hus. Vet ni vad Stockholmsgillet är? Stockholmsgillet bildades för 102 år sedan. Som att ta upp det här med att vara stolt, lära känna sin stad. Och att ett år senare, 1915, återuppta Stortorgets julmarknad. Den stängdes 1914, eller om det var 13, för det var så stökigt och så trångt och eländigt. Här i Gamla stan har det varit julmarknad sen, ja, det är ingen som vet hur länge det har hållit på. På Stortorget, sen ut på Slottsbacken, ut i gränderna och tillbaka till Stortorget. Och sen 1915 så har vi den igen. Syftet med Stortorgets julmarknad är att stödja Stockholms forskning på olika sätt. Och ibland kanske att till exempel när Katarina kyrka hade brunnit, ge en kororgel eller ett nytt korstaket här inne i Storkyrkan. Eller varma, stiliga björnskinsmössor till de som patrullerar utanför slottet. Men nu tillbaka till vår lucka idag. Det var Mel Stor som läste dikter skrivna, tillkomna i Mäster Olofsgårdens Dörren-projekt, deras skrivarverkstad. Mel, kom fram! Fantastiskt, tack för att du läste de som går på skrivarkursen. Och jag frågade Mel, om man nu skulle vilja gå på den här skrivarkursen, hur gör man då? Och då sa du att man går in på Dörrens hemsida och får tag på mitt nummer och hör av sig till mig. Så är man varmt välkommen så länge man är mellan 16 och 25 år gammal. Så det är bara att anmäla sig. Sen har vi en Gamla stanbo, Elisabeth Ljunggren Kurbani. Kom fram! Du sjöng en välkänd sång, men som lät lite annorlunda. Gläns över sjö och strand. Och den var tillkommen i Dalarna, där man krullar lite på salmer och annat. Det ska låta lite dalaktigt och lite genuint. Och sen så var det sann nordisk anda. Brorsson, den gamle danske biskopen, som föddes redan på 1600-talet, hade skrivit texten på norska till en dansk folkvisa. Tack för det. Till en norsk folkvisa. Dansk, norsk, svenskt, nordiskt. Nu hörni, så är det slut på dagens lucka i Mäster Olofsgårdens levande julkalender. 12:e året i rad har vi hållit på. Imorgon så ses vi på Stora Nygatan 34. Tack för att ni kom ikväll. Ha det gott. Hej då.